Public service framtid är oklar, och detta eftersom partiblocken inte längre kan komma överens om vare sig finansiering, granskning eller förhållandet till mediemarknaden. Vi beklagar att det inte är en enig kommitté som överlämnat sitt betänkande idag. Varför är frågan om public service så infekterad? Hur påverkas egentligen Sverige av de statliga mediebolagen? Och vad händer med public service om det uppfattas som uttalat vänsterpolitiskt? Ja, då riskerar det att skada förtroendet för public service. Dessa frågor tar jag upp i veckans video om public service-krisen. Meningsskiljaktigheter är bra för demokratin, vilket vi tar fasta på i säsongens sista avsnitt av intervjuprogrammet 100%, i vilket jag diskuterar Europavalet med Alice Teodorescu, Thomas Tobé och Anna-Maria Corazza Bildt. Avsnittet finns länkat i videons beskrivning. På tal om vad som är bra för demokratin så hjälper du mig att kunna fortsätta göra dessa videos om du stöttar mig via något av betalningsalternativen här nedanför. Det är nämligen endast tack vare era frivilliga donationer som denna kanal är fortsatt möjlig, så ett stort tack till alla de av er som bidrar. Idag talar jag om media, manipulation och maktspel. Häng med! Televisionen står i förstugan. Vad som ska hända, vad det ska bli av den här i landet vet man inte så noga. Utredningar och kommissioner må klia sig i huvudet, men den tekniska utvecklingen torde inte låta hejda sig längre, inte ens här hemma. Än idag präglas den svenska mediemarknaden av just utredningar och kommissioner, och i måndags överlämnade den senaste Public Service-kommissionen sitt betänkande till regeringen. Utredningens syfte är att definiera förutsättningarna för de statsfinansierade mediernas framtid. En utgångspunkt för uppdraget har varit att utreda hur public service-verksamhetens legitimitet och höga förtroende kan stärkas, och syftet har varit att hitta lösningar som långsiktigt värnar ett oberoende public service och som säkerställer verksamhetens självständighet och integritet. Omständigheterna är dock smått historiska, för första gången uppnåddes ingen blocköverskridande enighet rörande public service framtid, vilket ledde till stort journalistiskt rabalder. Historisk politisk oenighet när public service-utredningen presenterades idag. Här har vi 4 partier som säger en sak, 4 partier som säger en annan sak. Och det är en allvarlig sak, där har vi inte varit förut. Det är djupt olyckligt att det inte finns en bred samling bakom ett brett, oberoende och välfinansierat public service. Det finns liksom 2 lag nu, där det ena vill ge mer och det andra mindre. Är inte det väldigt stort egentligen? I en utpräglad konsensuskultur som Sverige kan det naturligtvis upplevas som någonting oerhört besvärande att olika politiska alternativ inte alltid är helt eniga. Även om kommissionens ordförande Göran Hägglund flera gånger underströk att meningsskiljaktigheterna egentligen var mycket små. Avståndet i sak mellan partierna är mindre än vad antalet och längden på reservationer skvallrar om. Reaktionen från både journalister och vänsteroppositionen kan dock närmast liknas vid ett primalskrig och beskriver kommissionens förslag som en slakt av public service som lett till enorm frustration rörande frågor som beskrivs vara avgörande för public service-bolagens framtid. Vi beklagar att det inte är en enig kommitté som överlämnat sitt betänkande idag. I flera avgörande delar kan vi 4 oppositionspartier inte ställa oss bakom majoritetens slutsatser och har därför formulerat en gemensam reservationstext.
Oppositionspartiernas huvudsakliga invändning gäller public service-bolagens finansiering, där uppskrivningstakten mot slutet av tillståndsperioden föreslås dämpas något. Istället för 2% uppräkning per år som det hittills har varit så blir det 3% under 2026 och sen 2% per år under de kommande 4 åren. Men därefter 1% per år de 3 sista åren i tillståndsperioden. Uppskrivningstakten beskriver alltså hur mycket public service budget ska öka varje år för att hålla jämna steg med övriga fördyringar i samhällsekonomin. Eftersom kommissionens föreslagna budget även innehåller en extra höjning för år 2026 blir public service-bolagens sammantagna budget över tillståndsperioden faktiskt något högre än normalt, trots att de sista 3 åren ligger något lägre. Summerar det till en större uppräkning än om det hade varit 2% per år under de här 8 åren. Och jag har hört i debatten en del, det har förekommit ord som slakt och så vidare, och jag tycker nog att vi i de här sammanhangen ska vara ganska noggranna med de ord som vi väljer. Det här ger public service i storleksordningen 10 miljarder kronor per år. Det är inte en nedskärning utan det är en uppräkning år efter år efter år under de här 8 åren. Vänsteroppositionen fokuserar dock uteslutande på de 3 sista åren, då public service budget inte ökar i samma hastighet som tidigare, vilket beskrivs som en kombination av naturkatastrof och outsäglig förolämpning. Och vad gäller finansieringen så motsvarar anslagen inte det public service-bolagen äskat. Och särskilt allvarligt är att med de 1% man lägger i uppräkning för de sista åren innebär krav på rationaliseringar. Först är det en procentuell höjning, men de 3 sista åren så är det en 1% höjning. Och det är i sig en nedskärning. Detta resonemang motsvarar att man som löntagare till exempel får ett extra stort löneöverskott en månad men ändå väljer att betrakta den efterföljande månadens något lägre saldo som en lönesänkning. Det är nominellt korrekt, men realekonomiskt felaktigt. Oppositionen är även mycket missnöjd med att kommissionen vill tillåta extern granskning av hur väl public service utför sitt uppdrag. Det är förslagen om ökad granskning och ändrad styrning bland annat som får tummen ner av den samlade oppositionen. Vi delar dock inte Tidöpartiernas slutsats om att ökad granskning och uppföljning per automatik leder till stärkt legitimitet och eller förtroende för public service. Det är inte nödvändigt med tanke på de uppföljningar och granskningar som redan idag görs av företagens verksamhet. Slutligen invänder oppositionen mot förslaget att public service även bör vara återhållsamt med att konkurrera med privata medier på till exempel Spotify och YouTube. Och även framöver så ska public service finnas på olika plattformar, men däremot så bör man prioritera de egna. I flera av de här diskussionerna så har vi upplevt att Tidöpartierna har haft en slagsida åt att värna de privata bolagens intresse och att allmänintresset har fått stå tillbaka i de diskussionerna. Mitt intryck är ju att utgångspunkten för Tidöpartierna är hur public service ska förhålla sig till den kommersiella medievärlden. Det viktiga är ju naturligtvis, om man ska prata om public service framtid, att man utgår ifrån medborgarnas och samhällets behov. För att summera, vänsteroppositionens krav är alltså att public service bör få en ännu större budget än den ökning kommissionen har föreslagit, att ingen extern granskning av public service ska få lov att göras samt att public service måste tillåtas att dominera exakt alla medieplattformar som finns, för allt annat betraktas som ett hot mot demokratin. Det är lätt att göra sig lustig över denna pompösa syn på public service betydelse för demokratin, men arrogansen i den kulturella och ekonomiska fartblindhet som public service anhängare uttrycker röjer faktiskt ett verkligt demokratiproblem, nämligen public service självt.
Sverige har en lång tradition av statliga medier och statlig kontroll. Redan 1911 inrättades filmcensuren genom Statens biografbyrå, vars uppgift var att granska och censurera filmer innan de visades i Sverige. Uppfattningen att rörlig bild på ett farligt sätt kunde påverka befolkningen var utbredd bland politiker och gjorde även att Sverige blev ett av de sista industrialiserade länderna i Europa som introducerades för TV. När Sverige väl började med reguljära tv-sändningar år 1956 skapades därför även det så kallade TV-monopolet, vilket gav Sveriges Television ensamrätt på tv-sändningar i hela landet. Under de kommande decennierna försvarades detta monopol hårdnackat mot alla former av ny teknologi som riskerade att ge medborgarna tillträde till information som låg utanför statens kontroll. När videobandspelaren lanserades i början av 1980-talet producerade Sveriges Television närmast kampanjliknande program som argumenterade för videons reglering. Det är alltså en marknad det handlar om, en marknad med videokassetter. Den här som vi såg, den började ju ganska gulligt, men sen så blev den skrämmande otäck. Och det är någonting som ganska väl illustrerar videomarknaden idag. Och från politiskt håll drev samtidigt socialdemokratiska kulturarbetare på för att stoppa parabolantenner, som annars befarades möjliggöra att kapitalstarka intressen gör intrång genom rymden. Först 1992, hela 5 år efter att den tekniska utvecklingen genom både video, kabel-tv och satellitsändningar redan hade gjort tv-monopolet obsolet, gjorde Sveriges politiker en dygd av nödvändigheten och avskaffade motvilligt Sveriges tv-monopol. Det är denna monopolistiska bakgrund som har skapat public service-bolagens grandiosa självbild, där man utan att blinka anser sig ha rätt till både medborgarnas skattepengar och att man förtjänar en totalt dominant särställning på mediemarknaden. Vänsterblocket försvarar ofta denna ordning genom att framhäva public service-bolagens roll som sammanhållande lägereld med mycket höga förtroendesiffror. Jag tycker public service är av stor betydelse som en lägereld för svenska folket. Svenska folket har ett otroligt starkt förtroende för public service. Förtroendet bland lyssnarna och tittarna är fortsatt stort. Även årets förtroendebarometer av Medieakademin toppas av Sveriges Radio och Sveriges Television. Man talar dock mer sällan om det faktum att detta höga förtroende är koncentrerat just till vänsterblockets egna väljare. För även om Medieakademins senaste förtroendebarometer visar att 80% förtroende hos vänsterpartiernas anhängare, så når motsvarande siffra för M, KD och SD tillsammans knappt över 40%-strecket. Opinionen också polariseras. Den är redan polariserad idag. Det här ses av många som en del i kulturkriget, där väljare till vänster tycker bättre och har mer förtroende för public service än vad väljare till höger har. Denna förtroendepolarisering visar att public service inte längre klarar av sitt uppdrag som vare sig neutral eller enande kraft. Och det är denna polarisering som nu börjar skymta även politiskt. Sverige har alltså ett vänsterblock med högt förtroende för public service och som dessutom vill öka dess dominans utan extern granskning, samt ett högerblock som är mer skeptisk till public service och vill granska och konkurrensutsätta organisationen. Detta vittnar om att själva frågan om statliga medier äntligen har kommit till politiskt uttryck. Det kan också bli så att vi får olika riksdagsbeslut när det gäller public service beroende på vilken regering som för tillfället sitter vid makten. I det konsensusorienterade Sverige framställs ofta bristen på politisk enhet som ett mycket stort demokratiskt problem. Men i själva verket är politisk oenighet demokratins garant.
För hur ska väljarnas olika åsikter kunna komma till politiskt uttryck om alla partier alltid tycker ungefär likadant? Vänsteroppositionens val att reservera sig mot public service-utredningen är ett taktiskt spel för att kunna framställa sig själva som demokratins försvarare i en allt osäkrare tid och samtidigt kunna utmåla högerpartierna som demokratihotande populister. Och jag kan med det konstatera att Lars Leijonborg har betalat ett högt pris till Sverigedemokraterna med den medelstilldelning eller budget som man nu föreslår till public service de kommande 8 åren. Och trollfabriker som till och med då, har vi lärt oss senaste veckan, Sverigedemokraterna står för. I ett sånt läge då ska man inte minska public service finansiering. Denna kortsiktiga vänsterpolitiska strategi ser dock ut att slå tillbaka, eftersom många nu kommer att uppfatta public service som ett renodlat vänsterprojekt. Och det är utmärkt att detta slutligen börjar synas. Om public service framstår som ett rödgrönt politiskt projekt, ja då riskerar det att skada förtroendet för public service. Under decennier har public service undgått övergripande granskning genom att gömma sig bakom den granskningsnämnd som enbart granskar enskilda frågor och fall. Och farhågan att en mer övergripande och extern granskning riskerar att leda till en anpassning av det redaktionella innehållet är därför befogad, men också en önskvärd utveckling. Det riskerar att leda till ett anpassande av det redaktionella innehållet helt enkelt. Bara någon som är djupt investerad i att upprätthålla den rådande medieordningen ser det dock som ett hot om en extern övergripande granskning identifierar brister i public service val av vinklar, perspektiv och frågeställningar, eftersom detta i så fall vore en demokratiskt välbehövd korrigering. Att både vägra övergripande granskning och samtidigt kräva att public service produkter ska beredas ohämmad tillgång till alla andra medieplattformar vittnar om att vänsterblocket i själva verket är helt ointresserade av både mångfald och neutralitet, och egentligen bara vill att deras egen verklighetsbeskrivning ska dominera exakt överallt. Vi ser att det finns goda skäl att prioritera de egna plattformarna som man själv har kontroll över, men att det är viktigt att möjligheten finns att hitta ny publik på andra arenor. Och Tidöpartierna vill i de här fallen att bolagen ska ha en återhållsam strategi, som man uttrycker det, och det tycker vi är alldeles för begränsande. Det finns inte heller tillstymmelse till självkritik rörande det faktum att public service i nuläget faktiskt använder skattemedel till marknadsföring för sina egna produkter i konkurrens med privata alternativ. Trots att det sannoliken är att strö salt i såren på oss demokratiska kritiker av public service när man tar våra egna pengar och använder dem för att konkurrera med oss själva. Den journalistiska vanföreställningen att man sedan kan mobilisera opinion till public service försvar genom att kalla även den minsta bantning av en budget på över 10 miljarder skattekronor årligen för slakt och ett hot mot demokratin är inte bara verklighetsfrånvänd, det vittnar även om en bunkermentalitet som uppfattar en allt större del av den publik man är satt att tjäna som obegripliga fiender. Och det visar sig att Sverigedemokraterna vill att gå ännu längre. Jag tycker att det är orimligt att vi i Sverige lägger så mycket pengar på public service när andra länder runt oss lägger betydligt mindre. Så jag hade gärna sett en ännu större sänkning av anslagen. Public service bunkermentalitet har byggts upp under flera decennier av självselekterande rekrytering eftersom de som söker sig till skattefinansierad media tenderar att uppskatta skattefinansierad media, vilket gradvis har lett till en självförstärkande ideologisk homogenitet. Det var en FNL-demonstration som marscherade in i TV-huset. Ja. Hur var det nu då? Var ni vänstervridna som alla sa? Jo, vi var väldigt vänstervridna. Public service tenderar att vifta bort denna ideologiska homogenitet med argumentet att duktiga journalister kan åsidosätta sina egna politiska åsikter
Men enligt Medieinstitutets undersökning från 2018 har problemet aldrig varit politisk partiskhet, utan strukturell partiskhet gällande nyhetsvärdering, frågeställningar och valet av vinklar. Denna strukturella bunkermentalitet uttrycks till exempel när public service-redaktörer återkommande bildsätter inslag om entreprenören Elon Musk med kontextlöst spexande, och där nyhetsankarna sedan gemensamt skrockar över dårskapen. Cirkus Musk har bjudit på många tvära kast den senaste tiden. Ett impulsköp som då inte hade någon ångerrätt heller, så det kanske inte var så lyckat. Ett annat exempel på public service strukturella bunkermentalitet är hur identitetspolitiska tankefigurer återkommande återges i nyhetssammanhang. But who are you as a white middle-aged man here in United Kingdom to advise women in the global south on their fertility? Ändå upprepas denna typ av övertramp gång på gång på gång, eftersom organisationens värderingsmässiga homogenitet gör att man har svårt att uppfatta när man gör polariserande ideologiska ställningstaganden. Oviljan att kännas vid denna återkommande ideologiska slagsida och att samtidigt motsätta sig alla former av extern granskning stärker bara bilden av public service-bolagen som ett vänsterprojekt syftande till att indoktrinera snarare än att informera. Högerblockets åsikter, som önskan om en mindre socialstat, ett större personligt ansvar och en begränsad entusiasm för skattefinansierade drag queens i exakt alla sammanhang, blir ur public service-bunkerns perspektiv därför närmast obegripliga och uppfattas därför istället som antingen okunnighet, kulturkrigande eller demokratihotande populism som måste bekämpas av public service. Och detta är anledningen till den eskalerande polariseringen mellan högerns och vänsterns förtroende för public service. Och situationen kommer på inget sätt att förbättras av vänsteroppositionens allt mer gränslösa krav. Det är däremot bra för Sveriges demokrati att public service äntligen öppet har positionerats som ett mediepolitiskt vänsterprojekt som väljarna sedan kan ta ställning för eller emot. Om du uppskattar innehållet i denna video så hjälper det mycket om du delar den med dina vänner och kanske till och med stöttar mitt arbete via något av betalningsalternativen här nedanför. Dela även gärna med dig av dina egna åsikter och erfarenheter i kommentarsfältet här nedanför, men jag ber dig att alltid vara artig. Jag accepterar inte aggression, personpåhopp eller rasism i mina idédrivna kommentarsfält. Tack för att du som kommenterar respekterar detta. Jag heter Henrik Jönsson, och jag ser det som positivt att public service äntligen tydligt har positionerats som ett vänsterpolitiskt projekt. Tack för mig och tack för att du har lyssnat.